Jag heter Andreas Bergström. Jag är 32 år gammal och jag är civilingenjör i mikroelektronik. Idag jobbar jag på Micronic. Och Micronic är ett företag som gör maskiner för elektronikproduktion. Vi gör dels laserritare som används till att producera LCD-skärmar. Och vi gör också maskiner som producerar kretskort som då används i elektronikproduktion. Jag studerade mikroelektronikprogrammet på KTH som är en civilingenjörsutbildning. Och min inriktning var biomedicin. Och den valde jag för att jag tyckte det var coolt det här med hur man interagerar med teknik. Man ser liksom hur man har kameror i sin mobil och kanske en GPS på armen och en liksom radio i klockan och så. Det tycker jag är häftigt. På Micronic så jobbar jag med en maskin som används i elektronikproduktion, produktion av kretskort. Och den maskinen tar ett kretskort och så skjuter den små droppar, nanoliterstora droppar av metall ner på det här kretskortet. Vi skjuter alltså ungefär 300 droppar i sekunden av metall ner på det här kretskortet. På Micronic så jobbar vi ganska mycket i projekt och det betyder att vi jobbar i en grupp för att lösa ett problem eller skapa en ny produkt, så att vi har ganska mycket möten. Utbildningen betyder att jag är väl förberedd och ställas inför ett problem och analysera vad är det som inte funkar, vad är det jag behöver göra för att lösa problemet. Det bästa med att vara ingenjör, det är nog att alla andra tror att man är smart. Och när man jobbat som ingenjör ett tag så känns det som att man faktiskt blir smart också.